Våldsdådet, här avslöjas ljudupptagningar mellan kronprinsessans son och den drabbade kvinnan. Nu har norska medier delat med sig av ljudupptagningar från samtalet mellan Marius Borg Høiby och den drabbade kvinnan. Natten till den 4 augusti greps Marius Borg Høiby, son till norska kronprinsessan Mette-Marit, av polis efter att en kvinna i 20-årsåldern larmat om misstänkt misshandel. Marius Borg Høiby uttalar sig, borde aldrig hänt. Sedan fallet uppdagades har fler detaljer kommit fram. Bland annat ska kvinnans lägenhet blivit förstörd av Marius och polisen fann en kniv som satt fast i väggen på platsen. Kvinnan ska ha drabbats av både hjärnskakning och huvudskador till följd av våldet. Sedan dess har Marius gått ut med en ursäkt till kvinnan och till sin familj. Förra helgen hände något som aldrig borde ha hänt. Jag begick kroppsskada och förstörde föremål i en lägenhet i berusning av alkohol och kokain efter ett bråk, skrev Høiby i uttalandet. Ljudupptagningar från samtalet. Nu kommer ytterligare detaljer fram. Norska VG har tagit del av ljudupptagningar från flera samtal mellan kvinnan och Marius, som ägde rum innan han greps av polis. Marius ska bland annat ha skrikit på kvinnan att hämta sina kläder hemma hos honom på Skagum inom en viss tid. Om hon inte skulle dyka upp hotade han med att bränna upp tillhörigheterna. I ett av de flertalet samtal mellan det påstådda paret ska Marius också uttalat sig om att slå till dig lite grann och slå dig med platt hand till kvinnan. Den drabbade säger i samma samtal att det snarare handlar om en rad slag, strypningar och andningssvårigheter. Du förtjänar all skit. Kvinnan upprepar lugnt att hon inte tänker åka hem till honom och ifrågasätter varför han planerar att bränna upp kläderna, rapporterar VG. För att du förtjänar all skit jag kan kasta på dig, svarar då Marius. Dina kläder brinner vid 16:16. Allt du äger finns redan i utrymmet utanför här. Och jag har en stor dunk bensin och en tändare i handen. Alla, hör du det? Du är här klockan 16, fortsätter han. I samma samtal uppmanar Marius kvinnan att ta med sig en tredje person. När hon vägrar upprepar Marius återigen att han tänker bränna upp kläderna. Hör du det? Du vet lika väl som jag att jag inte bryr mig ett skit, säger han. Marius vill erkänna för polis. När kvinnan frågar hur hon ska komma dit efter vad han gjorde mot henne kvällen innan, säger Marius. Efter vad jag gjorde mot dig igår kväll. En liten klapp på axeln. Va? Slå dig med en platt hand. Va? Slå dig med en platt hand. Upprepningarna fortsätter medan kvinnan uppger ytterligare misshandel hon ska ha utsatts för av Marius. Hon menar att hon inte vill åka dit när han är så arg. I uttalandet som kom under onsdagen förra veckan menar Marius att han vill ta ansvar för sina handlingar. Jag vill ta ansvar för det jag har gjort och jag vill förklara mig sanningsenligt för polisen, sa Høiby via sin försvarare på onsdagen.